Hallå golfare. Börjar bli grönt. Ska vi se, kommer en liten uppdatering här. Här står Hasse med en stege. Här är, ja, nu är vi på innergården. Det är det nya, nymålat. Ny fasad är det, ja. Inte bara målat. Och här är det lite goa, fina, nya stenar. Här kommer man sitta ganska gött. Då solen sticker till. Nej, så det är fräscht. Det är fräscht. Eller hur, Blomman? Mycket. Är det fräscht? Ja, ja. Så har man en liten gång här. Går förbi handikapptoaletten. Damernas omklädning. Och så kommer vi till den här sidan. Också fräscht. Isolerat, tilläggsisolerat, målat, spikat och målat igen. Så här kommer det finnas en liten ytterdörr till herrarnas. Vilken färg målar vi, Peder? Fagerröd färg. Det var det röd färg. Här kommer vi in till herrarnas. Här var ju restaurangen förut. Så här är nya duschen. Där stod det inte hållet. Men den ska inte vara där. Här blir ju duschutrymme. Här är en liten toalett. Som man kryper in där. Ska vi se. Så ni är med. Där kom vi in. Så här är nya herrarnas omklädningsrum. Och här ska man nu kunna gå ut mot restaurangen. Och även tillbyggnaden utav den nya klubbhuset där. Om vi går till vänster här så har vi damernas nya omklädningsrum. Det där fönstret ska ju tonas, självklart. Det kommer. Det kommer. Ja, just det. Här. Mycket dörrar här nu. Handikapptoalett från restaurangen. Och här. Nu börjar ni känna igen er. Här har vi. Hej, hej. Lite kaos just nu, men det händer mycket. Ja, just det. Där är vi. Så där har vi satt upp en vägg och så har vi byggt till omklädningsrummen och den. Mycket ideella timmar. Men de är duktiga. Ibland. De har hittat jakten på steget. Ja. Nej, så här är köket. Och så kom vi den här vägen nu då. Och här kommer vi in i den nya delen. Blir det ju. Vad läckert. Högt i tak. Ja. Högt i tak. Här kommer ju huvudentrén vara. Precis lagt dit. Nya golvet. Det ska vi inte knalla på. Och där är ju dörren. Mot uteplatsen då. Blir det ju. Så det börjar att ta sig här inne. Verkligen. Den containern ska ju inte stå där. Annars hade det varit en grym utsikt här nu. Men ni ser ju. Kan simulera lite hur det kommer att bli. Så om vi ställer oss härifrån här nu då. Så ser vi ju. Lite mer hur det kommer att bli. Kommer bli riktigt mysigt. Och även här in mot shoppen händer det grejer också. Och även övervåningen. Fönster. Där uppe är det lite fönster just nu. De håller på ganska mycket där uppe så vi får ta det vid ett annat tillfälle. Absolut. Här kan vi se. Blir det riktigt. I lä här ute. Så det blir bra. Shoppen. Så det var en liten uppdatering. Börjar dra ihop sig. Vad blir det? Om en månad. Knappt. Om en månad knappt. Då ska vi vara här inne. Sitta och dricka kaffe och. Snacka lite hook och slice och topp och duff och
Börde och igel och allt möjligt. Ja. Ha det så gött golfare, så ses vi alldeles strax. Hej då!